Vikens hus. Och kona eller Victor. Min första. Nice sound. Det hörde man från signalen. Jo. Nu lyssnar på maskinen. Lyssna. Plangatan 5, A till M. Där är väl A-trappan där. Plangatan innehåller många fastigheter så att... Vad kände du den? Va? Vad kände du den? Ettan? Ja. Gammalt, inte fungerar. Fan, hus.